Jakobsbergs folkhögskola presenterar Väggarna av Maria Olsson. Osmos är cellens sätt att reglera vad som passerar in och ut genom det cellmembran som omger cellen. Många cellmembran är semipermeabla eller halvgenomsläppliga. Ett semipermeabelt membran kan vanligtvis släppa igenom vatten och mindre beståndsdelar som är lösta i vattnet. Jag minns hur jag som barn låg i min säng på mitt rum. Det var ingen annan där. Jag minns att jag hörde röster utanför. Hur de mumlade genom väggen. Jag hörde att det inte var min familj som pratade. Jag hörde att det var människor jag inte kände. Kanske hade vi gäster. Det var ingen som hade berättat för mig att vi skulle få gäster. Det var mörkt i rummet. Jag var vaken, fast inte helt. Ljudet av de mumlande gästerna kom och gick i vågor. Kom och gick och kom och gick. Så hördes mumlet klarare. En kniv av ljus skar in i rummet, in i mitt öga. Jag var tvungen att blunda, men visste samtidigt att dörren hade glidit upp. Gästerna kunde gå rakt in i mitt rum. Huden är människans största organ. Den utgör ett mekaniskt skydd mot omvärlden. En vuxen människas hud täcker en yta på mellan 1,5 och 2 kvadratmeter och väger mellan 4 och 5 kilo. Huden skiljer den egna kroppen från omgivningen. Jag sitter i mitten av en föreläsningssal. Nästan alla stolar är upptagna. Föreläsaren pratar om olika typer av maktordningar. Det är intressant. Hon lyfter fram teorin kring förtryckssamverkan. Min känsel mattas av. Jag får inte somna. Jag känner människors blickar i min nacke. Mitt huvud faller fram och jag faller ner i ingenting. Jag rätar på mig på stolen. Tar upp pennan, blinkar hårt några gånger. Blickarna bränner min nacke. Många människor bor i hus. Det svenska ordet hus kommer från urindoeuropeiskans kuskio, som betyder att skydda eller att omsluta. Ett hus är en permanent byggnad som finns till för att ge skydd mot omvärlden. Jag får ett telefonsamtal. Det är polisen. De säger att de är i min lägenhet. Dörren var uppbruten helt och hållet och det var bara två hål där låset och handtaget satt. Man kan se rätt in i lägenheten. De säger att det ser för jävligt ut där inne. De säger att inkräktarna har öppnat skåpsdörrarna och rivit ut kläder och porslin på golvet. Det verkar som att de inte har tagit någonting. Ingenting är borta. Hallå? De har inte tagit någonting. Men över mitt bröst ligger en tung kropp. Någon har varit inne i min lägenhet. Barrikader används på många platser och har flera olika namn. Gärdsgård, inhägnad, stängsel, mur, staket, galler, plank. Gemensamt för dessa är deras användningsområden. Att skydda det som är på ena sidan. Jag är på flygplatsen utanför Dublin. Jag har varit på konferens och är på väg hem. Om 2 timmar lyfter planet. Jag sätter mig ner på en bänk och väntar. Det har varit en lång helg. Hello? Miss? You can't sleep here. Jag vaknar. Okay? Allt runt omkring mig faller. Excuse Var är jag någonstans? Hello? En person i uniform Hello? Skakar mina axlar. Mitt Excuse huvud me, värker. Hello? Människor står med stora Hello, ögon runt mig. Jag ber om ursäkt medan jag rafsar ihop mina saker, tar min väska och föser mig fram genom människosvärmen. Runt många hus finns barrikader i form av staket eller plank. De finns där för att skydda huset mot omvärlden. De gör också en tydlig markering av var tomten Jag vaknar slutar. Mitt i natten. Och omgivningen svettas. Börjar. Jag ligger på magen med kudden upppressad under halsen. Från sängen kan jag se dörren. Jag har den halvöppen för luften blir så kvav om jag sover med stängd dörr. Jag blundar. Hör trafik sakta strömma utanför. Hör steg i trappuppgången. Hör hur någon trycker ner handtaget till ytterdörren. Hör låset vridas upp. Hör hur ytterdörren öppnas. Jag måste resa mig upp. Jag måste stänga dörren till sovrummet. Jag kan inte röra armarna. Jag kan inte röra benen. Min kropp ligger som förlamad i sängen och jag kan bara se dörren. Jag är tvungen att titta på dörren som står öppen. Ordet skilja kommer från fornsvenskans skilja. Ordet är besläktat med substantiven skillnad och gränsmärke.
Det är viktigt att lära sig att känna när man har behov av att avskilja sig från andra människor. Det är viktigt att kunna avskilja sig från gruppen man inte känner sig trygg med. Jag går in i klassrummet. Alla andra är redan på plats. Det sitter människor där som jag inte vet vilka de är. Jag har aldrig sett dem förut. De kanske har gått fel. Jag vill fråga vår lärare vilka de andra är. Vad de gör i vårt klassrum. De räcker upp handen och svarar på frågor. Och vår lärare låtsas som att de alltid varit där. Hon verkar inte veta att de är nya. Många länder använder sig av barrikader för att skydda landet mot omvärlden. Där landet gränsar till vatten behövs i regel inga egentillverkade stängsel. Beroende på vattnets omfattning fungerar det som en naturlig barriär mot yttre hot. Jag står upp på bussen. Det är mycket folk och alla säten är upptagna. Jag håller i mig för att inte tappa balansen. Utanför är det mörkt och bussen kränger i kurvorna. Kroppen följer bussens rörelser. Jag griper hårdare kring stången för att inte ramla in i folk som står bakom. Någon lägger sin hand kring min. Handen är svettig, den håller hårt. Jag försöker att låtsas som ingenting. Mina lungor kokar. Gränskontroller är länders sätt att reglera vad som passerar in och ut genom landets yttre gränser. Gränserna är ofta halvgenomsläppliga, vilket betyder att enskilda individer kan ta sig in och ut genom gränskontrollerna, medan större grupper kan ha svårigheter att passera. Jag sätter upp ett stängsel. Ingen kan ta sig över det. Jag bygger ett rum innanför stängslet som bara är mitt. Det är ett stort rum. Jag har en säkerhetsdörr med dubbla lås. Ingen får komma innanför. Jag kan inte låta någon komma in. Det är bara jag som får vara här. Jag sätter mig ner på golvet. De kommer nu. De har tagit sig igenom stängslet. De är på väg in. Jag hör deras steg. Vad ska jag göra? De hör inte hemma här. Det är bara jag som får vara här. Vad vill de mig? Deras blickar bränner mig genom väggen. Jag känner deras svettiga händer på mina armar. Hur de griper om min kropp. Deras smutsiga händer som fläckar ner min rena hud. Ni får inte plats här! Ni måste gå! Ni måste lämna den här platsen! Och till fas där ni kommer ifrån! Jag vill inte ha er här! Ingen vill ha er! Du har hört Väggarna. I rollerna Olivia Molin, Lisa Ricketts, Gunnel Ottenby och Maria Olsson.